Nej. Mina vänner, det är lördag den 13 februari och klockan är inte tidigt på morgonen utan klockan är strax efter 8. Vi har precis haft besök, vi har haft mamma och pappa här över helgen eller i stort sett större delen av veckan och monterat upp alla möbler. Eller alla, men väldigt, väldigt mycket. Och jag tänker att imorgon när det är förhoppningsvis fint ljus, jag hoppas och håller tummarna för att det är solsken imorgon, så tänker jag att jag ska visa vad vi har gjort. Som jag lovade i förra videon som du har sett förhoppningsvis. Om du inte har gjort det så gå dit och kolla så blir jag väldigt, väldigt glad. Men för dig som har sett den redan så sa jag ju redan där i den videon att jag skulle visa. Och den här gången kommer jag att lova, eller jag lovar att i den här videon kommer jag att visa hur långt vi har kommit, vad vi har gjort och hur det ser ut just nu. Men ni kommer få lite sneak peek alldeles strax. Vi har haft som sagt mamma och pappa här, nu är Davids syster här. Och sen har vi haft besök av Lisa och Simon som har varit här och tittat på våran lägenhet. Och sen så kom Linda-Marie och Emil, för det är nämligen så att Linda-Marie och Emil och vi, alltså jag och David, har blivit grannar. Så först och främst, som jag berättade i förra vloggen, så knackade ju våra närmsta grannar på, alltså de som bor mitt över oss, och gav oss blommor och hälsade oss varmt välkomna till, ja men hit. Och nu kom Linda-Marie och Emil och ville också önska oss välkomna hit. Och jag måste visa vad de hade med sig. Kolla på det här. De kom med det här fina lilla liksom paketet med så här små hjärtan. De har skrivit en så här välkomna lapp. Och typ popcorn, det är geléhjärtan, det är chips. Det är en typ prosecco. Och så hade de med sig en hjärtformad ballong med en bild på mig och Linda-Marie. För häromdagen när jag hoppade här så skrek jag skillnaden på mitt och Linda-Maries liv. Just den här dagen när hon står och fotar bilder i sin Instagram precis här utanför. Och jag bär delar av våran 140 kilo tunga soffa. Och spejsade till det här och såg ut som skit. Och hon var skitsnygg i vanlig ordning. Och Emil fotade och fick det här fantastiska ögonblicket på bild. Vi håller just nu på och ska käka mat. Vi beställde, vi hade inte hunnit, för Linda-Marie och Emil stannade här mycket längre än, ja men ingen av oss var beredda. De var så här, vi kan komma i dörren och säga hej och bla bla. Men ni får jättegärna komma in och se lägenheten. Och sen satte vi oss ner här vid köksbordet och käkade fika som ni ser delar av här. Och satt och pratade, det var så jävla mysigt. Så att helt plötsligt, men gud, snart börjar Mello. Så att vi har beställt hem massa dricka. Men nu ska vi käka pizza och sitta på Mello. Där är Julia. Som aldrig gjorde den här. Nej! Hej hej! Får du ställa vad jag har? Mina vänner, det är alla hjärtans dag. 14 februari. Klockan är strax efter 2 och vi har börjat morgonen med att sätta upp en spegel som vi inte fick upp på grund av att borret var för, vad säger man, slött. Det var för svagt eller det var liksom inte tillräckligt skarpt för att borra i betongen. Så när mamma och pappa var här så fick vi låna kvar hans, vad heter det, slagborr. Det är någon sån jävla monstermaskin. Och sen så har vi varit och köpt ett nytt sånt borr. Så David och jag, eller David borrade och jag hjälpte till att sätta upp det för att dra, eller sätta upp, liksom hänga upp spegeln, för det är en sån stor, den som jag visat från Rusta. Så jag tänkte att det kanske är dags att visa er lite hur långt vi har kommit nu på. Vi flyttade som sagt in i tisdags, det är söndag idag. Så nu kör vi rundtur. Vi börjar med köket och det ser ju ut som det har sett ut hela tiden. Alltså det här, bara att vi har fått upp liksom en sodastream, vi har satt upp tavlor här. Men first things first, vi tittar åt det här hållet. Kaffebryggaren, och sen har ni sett det här. Här är vårt nya köksbord, där ser ni mig och spegeln som jag har satt upp. Alltså den som heter Micke och kommer från Rusta. Här är vårt köksbord. Och våra nya stolar. Och jag ber om ursäkt om det kan vara typ frigolitbitar eller annat smuts på golvet. Don't mind that. Så de här underläggen är från Svenskt Tenn som jag fick i födelsedagspresent av mitt team. Så här ser stolarna ut som vi har köpt. Och det är alltså sammetssitsar. Alltså de är så sjuka. De ser inte kanske sköna ut att sitta i för att de är väldigt kantiga och ser väldigt hårda ut. Men de är helt gudomliga. De är så sjukt sköna att sitta i. Sen har vi satt upp den här lampan från Markslöjd. Här är den nya spegeln. Så här blir det när man tittar från köksbordet och mot köket. Det är lite mörkt just nu. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra med lampor här uppe. Om vi ska ha någonting. För det är ju köksbelysningen finns liksom under till. Men vi har inte riktigt. Ja, som sagt, det finns grejer som inte är klara ännu. Och den här är ju ny. Så ser det ut. Sen är det lite kartong där. Kartong från spegeln och lite annat smått och gott som ligger där som ska bort. Så här är soffan. Den blev så jävla bra. Vi är så sjukt nöjda med soffan. Så här ser den ut. Backar vi lite så här så ni ser helheten från det hållet. Så det är en ny matta från Ikea. Vårt nya bord från Ellos. Sen är soffan här.
det här. Här är en jättefin lampa från Nordlux tror jag den heter. Och mamma skulle sätta upp en av de här glaskuporna. Och jag hade öppnat en av förpackningarna så att glaskupan får ner i marken och gick i 1000 bitar. Så att vi ska beställa en ny sån. Och i samma stil går då taklampan. Sen här har vi satt upp sån IKEA Bestå tror jag den här heter. Som vägghängd som är ganska smal. Så här. Och sen är det Davids Sonos högtalare. Och sen är det Davids före detta gamla tv. Som hängt upp på väggen. Och sen ser ni då, de här tavlorna känner ni säkert igen på min gamla lägenhet. Så blir det så här. Vilket vi tyckte var extremt trevlig vy. Och när du liksom tar en spin around så ser du tavlorna och då mig själv, shingling, i spegeln. Så vi beger oss mot kontoret och den rosa väggen. Och där sitter David. Alltså förlåt, men jag kan inte komma över det här ljusinsläppet. Hur trevligt är ljuset i den här lägenheten? Jag dör. Nu spinner vi vidare. Julia, vi kommer till kontoret. Ja. Ja, så här ser det ut just nu. Katta-fucking-strof med alla grejer. Men Julia har varit en superstjärna och hjälpt oss och målat. Så vi har strykit på, jag tror det är 3 gånger nu. Och sen ska ju då bordet här dit. Och sen ska det sitta tavlor på väggen, här hade vi tänkt. Men vi går in till gästrummet, även det rummet Julia kallar sitt rum. Och hon har väl hängt upp sin tröja. Hon har ju ett av mina plagg, så det här blir ju reklam för arbete med min egen merch. Eller reklam för min egen merch. Så hon hängde upp den här. Min gamla tavla från gamla lägenheten som hängde över min säng är där. Ett av de gamla sängborden från Bajkrea är där. Och sen har vi liksom precis fått in min gamla säng på tvären. Och den passar perfekt. Sen har vi fått upp min gamla skänk som var i vardagsrummet. Den här fina vasen som jag fick i julklapp, ja. Födelsedagspresent på min 30-årsdag. Den gamla spegeln från vardagsrummet sitter där. Men nu till en av mina absolut favoritdelar i hela lägenheten. Nämligen mitt och Davids sovrum. Den här delen är i reklamsamarbete med Sleeping World, där den här sängen kommer ifrån. Jag kommer att länka till vart de här sängarna finns och till deras egna webbsida om du vill läsa mer om sängarna. Men så här ser den ut. Det är en Aya 02 heter modellen och den är 1,80 bred gånger 2,10 lång. Så gaven, hela det du ser här i bild är del av gaven. Så det här finns i olika utföranden. Du har själva liksom tygdelen i olika utföranden. Du kan få allt, kan du få i olika färger, i olika tyger, i olika material. Och vi är så nöjda. Det är få gånger jag har sovit så gött som jag gör i den här sängen. Alltså den här sängen är något helt sinnessjukt nice. Håller du med mig? Ja. Jag älskar det. Nej, men alltså vi sover som 2 prinsar. Jag tänkte också berätta. Har väl Sleeping World tänkt på allt? Vi alla kan nog komma överens om att när lakanet korvar ihop sig till en korv i mitten. Eller rasar ut på någon av kanterna. Eller bara blir knuggligt och obehagligt. Så blir man ju galen. Nu har de ju tänkt på allt. Sleeping World har nämligen kommit på idén med att ha lakan du drar på med dragkedja. Så vad du gör är att du fäster den, drar på den runt hela sängen, zoop, så ligger det kvar exakt där det ska vara hela natten lång. Och när det är dags att tvätta så drar du bara av dragkedjan, slänger i dig tvätten, tvättar, hakar i och drar på det igen. Och lakanet kommer inte röra sig en millimeter. Nej men alltså, är inte det bästa ni har hört, så vet jag inte vad ni har hört som har varit bättre än det. För det här är Sleeping World, vi älskar er för detta. Och det coolaste, det här har vi dock inte hunnit utforska än i och med att vi bara bott här sedan i tisdags. Men vi har fått 2 stycken sensorer som alltså mäter din sömncykel. Vi har ännu inte hunnit testa det här, så jag kan inte säga hur den har funkat eller hur våra sömncyklar ser ut. Men så här ser instruktionen ut på sidan. Nej men alltså, hur sjukt är det? Så de ska vi lägga i och testa och mäta våra sömncyklar. För att som sagt, vi känner ju att vi sover fantastiskt bra. Som andra ord borde det där kunna visa väldigt bra resultat. Men det kan jag visa längre fram i en vlogg när vi har testat det. Så att jag kommer länka allting som sagt i infoboxen nedan. Så att Sleeping World, vi älskar er mer än vi någonsin kunde ha föreställt oss. För att den här sängen är helt jävla, rent ut sagt, fantastisk. Den är så, så himla fin. I övrigt här i sovrummet har vi satt upp min tv från min gamla lägenhet. Vi har några lampor ifrån Markslöjd. Så att det är en Markslöjdslampa. Så här ser den ut om man tänder den. Så då lyser ju varje sån kula. Och det är även samma, vad säger man, seriekollektion. Eller samma designmodell på sänglamporna. Och de hänger ut en del ur själva sängen ni kommer se här. Så från sidan, här är gaven. Och sen så liksom hänger de en bit ut. Vi tyckte det var supertrevligt. Vi var lite så här, vi bara, det kanske inte kommer se trevligt ut när kulorna går utanför. Men vi tycker att det ger en, alltså på kvällen är det så fint att ha dem tända. Och så kommer man in här i sovrummet och bara, ja men man vill bara gå och lägga sig och sova. Och sen sova som en prins.
Så det är de största förändringar som har hänt just nu. Sov, eller vad ska nu blanda ihop rum. Vart är jag någonstans? Jag skulle säga att i badrummen har vi inte gjort så mycket mer än att sortera in. Nu är det lite kaos för Julia har ju sina saker här och sen är det lite tvätt. I övrigt har vi inte gjort någonting i badrummen för det har inte behövts. Så att alltså, lägenheten, vi har kommit extremt långt. Som sagt, vi har lite grejer kvar. Vi vet att vi vill göra någonting med den här väggen. Det här är alltså precis i hallen. Så man kommer in genom dörren här. Och sen den här väggen vill vi göra någonting med. Men vi har inte alls bestämt oss vad vi vill göra. Vi har en plan på att vi skulle vilja ha långa speglar här. Eventuellt sätta tre i rad. Som då gör en så här lite smidesjärnsram runt. Som går igen med, ja men som lampdelen här. Den här, ni har sett på köksbordstolarna. Det är väldigt mycket smidesjärn, väldigt vitt svart grått. Och där stack David har vi väl tidigt ut. Och vi skulle liksom vilja ha helkroppsspegel så att innan man klär på sig, eller när man klär på sig jackan och ska bege sig ut, så kan man liksom ta en sista titt i spegeln att så här, ser det okej ut? Har jag en matfläck på tröjan eller kan jag liksom gå ut? Och så här ser vår lägenhet ut. Men har väl jag mina två största supportrar i köket eller? Räppa väl dem min merch. Och så nu när jag har gått och filmat så slår det mig liksom. Jag kan inte fatta att jag bor här. Att jag och David har köpt det här. Att det är våran lägenhet. Fan, hade någon sagt till 14-15 när Jakob att sen när du är 30 kommer du ha köpt den här typen av lägenhet. Tillsammans med din sambo och... Nej men alltså... Då hade jag ju bara skrattat och sagt, ja eller hur? Visst, yeah sure. Och nu blir jag väldigt säkert lite extra emotionell i och med till alla hjärtans dag dagen till här också. Så glad alla hjärtans dag till dig som tittar på det här. Oavsett om du är singel, har familj, har partner, lever i, men vem du än är och hur du än är och vad du än gör. Så glad alla hjärtans dag från mig till dig. Det är så jävla sjukt. Jag känner bara så här extrem tacksamhet tror jag till livet just nu. Och det är väl fint att grannen då precis börjar borra. Jag antar att det är payback från när vi borrade förut idag. Och nu har våran matshopping kommit. David har lagt en order på storhandlat för, alltså till oss då. Men det är han som har lagt själva beställningen. Och det är typ 10 kassar då. Och mat för typ 4000 kronor. Så vi storhandlar ju alltså och fyller upp kyl och frys. Vi har en hel kyl och frys. Ingen av oss har någonsin haft det. Jag har alltid haft halvor där jag har bott. Och David likaså. Alltså där kylen ofta är större och sen är det lite mindre frys. Men nu har vi två stycken hel full size. Så sa någon storhandling. I think so. Okej, men 16 påsar senare. Så det här är vad vi fick för lite dryga 4000 kronor. Det är liksom frysvaror och det är färskvaror och det är, ja men alltså det är hur mycket som helst. Kanske klickar lite för mycket. Men det är ändå grejer som man liksom skitbra hemma, typ potatis och sen olika lök och det är pasta och buljonger, köttfärs som vi kan frysa in, sen massa typ broccoli, sen har vi massa, vad heter det, frusen frukt och vi kan göra smoothies, ägg, lite grejer vi kan frysa in, Santa Maria, ett tortillabröd, lite pommes, det här är för övrigt, har du inte testat de här och gillar pommes? Du måste prova. Lite krossade tomater, lite avokado, det är ris, kakao, David älskar att baka. Sen är lite olja, såklart favoriten ketchup från Heinz, lite liten ost. Risnudlar, det är fetaost, ännu mer krossade tomater. Jag menar alltså det är crème fraîche, flytande margarin, mjölk, jag menar allt. Och sen, ja, alltså vad har vi inte känner jag. Det är mycket grejer. Så här
ser våran, vad ska man kalla det, veckohandling ut? Eller veckohandling? Månadshandling. Ja, det här har vi handlat för en vecka för två. Nej, det är nog snarare en månadshandling som David sa precis. Och nu sitter jag på ett av mina andra favoritställen i den här lägenheten, vilket är soffan. Och det känns ju som att jag då är en jävla soffpotatis eller en sängpotatis. Men varför jag älskar den här delen av lägenheten är för kvällsljuset. Alltså ni ser ju ljuset kommer in från, speglar sig faktiskt i grannhuset. Men vi har ju sol hela dagen på den här delen av lägenheten. Och nu gick David för ljuset. Nu gick han för igen. Så det här är verkligen min... Ja, jag älskar att ligga här och bara få solen rakt på mig. Men det kommer nog bli mer min favoritplats ju mer tiden går. För att de här dagarna har verkligen gått i ett. Och som jag har sagt tidigare, jag har inte riktigt hunnit... Eller jag har inte riktigt känt att jag har kunnat räcka till på alla plan. Både när det kommer till jobb, när det kommer till att blogga, när det kommer till att... Hjälpa till, assistera, packa upp, packa om, vika ihop, bära, slänga, kasta, sortera, men allt sånt. Så att det har blivit lite halvdåligt med vloggande de här dagarna. Men nu har du i alla fall fått en uppdatering på hur det ser ut just nu och hur långt vi har kommit och vad vi har gjort. Och hur det ser ut. Så att det känns svinkul. Så jag tänker att jag avrundar den här vloggen. Tackar så jättemycket för att du har tittat. Och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye!